Hej allihopa, tack så mycket igen. Jag är i Gråbo och jag är på väg till min praktik. Jag är finklädd idag, faktiskt min blus jag fick förra året. Och det betyder en sak varför, för imorgon fyller jag år nämligen. Men sån sak, och de sitter jag om det också med. Imorgon fyller Victoria 25 år, Victoria fyller 25 år. Imorgon så fyller Victoria 25 år. Missa inte den där vloggen. Det är därför jag är finklädd idag med den här blusen. Jag fick förra året faktiskt. Så vi fyller 24. Men imorgon fyller jag 25. Och jag ska faktiskt vara åt hos mina föräldrar över helgen. Och även fira mig faktiskt. Både ikväll. Fredagsmissfirande. Men också ska jag också faktiskt till Näs imorgon. Och käka god mat. På Näs. Näs restauranger faktiskt. Och efter det så ska jag faktiskt jag tillbaka hem till mig i praktik hem till mig i lägenheten och bjuda på tårta faktiskt mina personaler och mina grannar. Och sen efter det så åka hem igen till Lermien och så gör jag oss med föräldrar till söndagen. Jag är där hos dem hela söndagen och sen i kyrka på kvällen. Men jag grattar ännu mer. Och sen efter det jag kommer hem så alltid till lägenheten igen på kvällen sen. Och då blir jag, kommer jag ta bara mest lugnt faktiskt. Och sen gör någonting speciellt faktiskt. Idag är det fredag och idag är det Maria beordelsedagen. Då får jag ta våfflor faktiskt. Så vi ser den här vloggen nu faktiskt. Så har bäst när jag alpa. Och dagens, jag kommer på det precis nu att det här dagens är en dag med mig för att jag kommer imorgon. Så det blir en vlogg imorgon om det. Faktiskt på morgonen. Idag fyller Victoria 25 år. Så vi sänder den här vloggen imorgon. Men den här vloggen är om Maria beordelsedagen. Faktiskt. Så vi sänder den här vloggen nu. Vi ses. Alla bye och glad sommar.